Och det är ju ganska sent på säsongen, vi är inne i mars, så att solen pinar på ganska bra, så solsidorna de blir oftast ganska, det blir ganska varmt i dem, så att det fryser på natten. Och så nu när vi sticker ut lite tidigare så söker vi oss i skuggorna, för det där pudern ligger kvar. Så vi hoppas på att hitta ganska fin puder idag med bra driv i. Så kör vi solsidorna på eftermiddagen då. Just nu håller vi på att lasta av skotrarna här i Joersjön mellan Hemavan och Tärnaby. Tänket jag har innan jag far ut, det är ju verkligen att bara, jag vill ju verkligen köra skoter. Så att det sätter igång peppen hos mig liksom. Det är, bara få sitta på en skoter, då blir man ju glad. Så att vilken skoterdag som helst blir alltid lyckad, bara just för vad man får köra. Det är gummi. Det är gummit som sitter här emellan. Om jag tittar sidan ställer sig rakt upp. Ja, när det är sånt här halvhårt drivsnö och skarhören och sådär så. När det skär igenom så vill den till att ställa sig rakt upp. Och då nyper den sönder gummit. Det blir nog jävligt bra det här. Solen får värma på lite så det blir lite mjukare. Det kan nog vara hårt nu för morgon. Vi är på väg till en ravin som ligger en bit bort här, några kilometer. Så vi kommer ta sjön först då, längs med den och sen upp för leden, upp på fjället. Och så tar vi ravinen uppifrån och ner. Och så betar av den va. Spelar lite olja. Lampan började lysa igår så. Det rann trögt idag. Kallt. Ja, oh, nice alltså. Det är så här, det är lite coolt. Det är så här halvdimme. Lite tvåtaktsrök också och grejer. Det är jävligt nice. Fan vad fint. Spåret som gjorde det, skyller på det. Jag sitter fast. Helvete. Fan, den blev jag blöt. Vad onödigt. Vad hände? Jag hoppade in i ett träd. Nej, gick det bra? Ja. Gick du illa? Ja, lite bra. Ingen fara. Armen växer lite. Ja, jag hoppade och sen var det som stenhård den där vinddrivan. Så att jag trodde jag skulle gå igenom, men då slog den bara ut mig. Sen var det oåterkallt. We'll be right back.
Makalös terräng. Det finns precis hur mycket som helst. Oändligt landskap som inbjuder till hur mycket kul som helst. Jag skärmar av allt annat bara så knallar jag iväg och så. Bara som tänka igenom hur banan ser ut. Eftersom du knallar banan då på morgonen redan. Så att du har den i skallen. Fundera hur du kan köra och vilka spår du kan välja och så fokuserar jag på det. Hörru, jag gör drastiska åtgärder för mina underarmar. Jag får sån jävels kramp i dem. De flesta som kör, de får bort det här bara en liten bit in på säsongen. Kramp i, det är alla kramp i underarmarna. Men det släpper för de flesta. Men sen, det gör inte det. Hörru, kedjehuset har varit med. Jag hade gått av bultar, så jag höll på att tappa alltihop, ja. Och får jag kolla, Oman? Spänningen. Jag är peppad som fan. Men jag kommer väl strula den här då, säkert, som vanligt. Nyper starten, håller första platsen. Sen kommer de här snabbare grabbarna. 22 stycken om mig. Ligger på en tredje plats till två var kvar. Ändå med en fin lucka till fjärde. Kommer, sen är det två kablar som lägger sig mot ett stag och jordar. Så skoten bara bla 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 bla. Nej, så jag var stående här i kurvan. Så det var bara att dra ner skoten från banan. Det blir en glad gissning. Den är nöjd som fan. Stora hopp, bra bana, bra arrangerat. Det här är fan den grymmaste tävling jag varit på i alla fall. Jag känner som bara att jag inte alls nöjd med min prestation. Jag vet ju att jag kan göra så mycket bättre. Men det vilar sig inte alls. Sen bara allmänt, alltså körningen kändes så jävla dåligt så det var inte sant. Jag vet inte varför. Opisrakan där så jag bara studsade och kastade. Det blev vart fan ingenting. Nu ska vi väl packa ihop här lite smått. Sen ska jag gå ner och kolla freestylen. När Rasmus och Frog och Nordin och Courtney kör. Tjena!
Det här kommer bli grymt. Grabbarna får värma upp nu och det ser jäkligt bra ut faktiskt. Man körde lite ljumtricks här och det kommer braka lös snart. Det kommer bli jävligt nice. Äntligen får man vara med på själva eventet och inte bara krascha bort sig på träning. Fan vad grymt väder alltså. Och kolla, jävligt folk. Helt jävla makalöst. Det kommer bli luftburet kaos. Det är helt sjukt. Det är sånt jävla tryck. Man hör ju när man gör något som de uppskattar och det är ju det som är betalningen liksom. Det är det som gör att man blir peppad. Korsika. Jag har varit på Sardinien innan och det är ganska likt. Väldigt kuperat, mycket berg och så här. Förutsättningarna här är ju perfekta för mig. Det är mycket hårdbanor och det är liksom det jag behöver bli bättre på. Jag är en så kallad sandåkare så det är perfekt för mig att vara här. Min teamkompis Christophe Charlier, han bor här så det var liksom praktiskt att åka hit. Vi är väl kanske lite annorlunda eller så. Han är ju bättre på hårt och jag är bättre på sant, så det är perfekt för mig att ha honom att kika på. Han pratar inte jättebra engelska heller, men vi försöker så gott det går. Men han är en skön person, så vi funkar bra ihop. The track is very technical, so for preparing the season is good to work here in the winter. And for the physical is very, very good, very hard. I'll bet you're one of those who tend to see everything. I'll bet you're one of those who think to do nothing wrong. But this is the real life. This is reality. So won't you come try it? And if it goes wrong, I say you're like the man I am. Min mekaniker heter Dennis Dirks och är från Belgien. Och det är också väldigt bra att jag har fått honom som mekaniker för han har varit duktig förare själv innan. Så han är lite coach och mekaniker. Well, I know your lap times. Yeah. 204. It's going good. It's a little bit muddy today, but we're having fun, so so far so good. Water on the track is slippery, so the lap time was low.
Ja, motocross är en väldigt fysisk sport och nu har jag en ny tränare från Holland som heter Marcel. Och det är ett väldigt tufft schema varje dag, men sen samtidigt när man sätter sig på hojen och känner att man får utdelning för allt slit så är det absolut värt det. Hur mycket jag tränar beror lite på alltså när under säsongen det är. På vintern tränar man ju ganska mycket, kanske mellan 20-25 timmar i veckan. Men sen är inte timmarna alltid det viktigaste utan att man får ha kvalitet på träningen hela tiden. Ett race är liksom 35 minuter all out, eller om man ska säga. Och det gäller att man är fysiskt förberedd. Och det visar sig framförallt i slutet på heaten. Man kanske kan plocka någon förare som inte är lika stark då. Just getting the bikes ready for the weekend, basically. Yeah, eight. I'm not doing so much. I'm just looking so that everybody else is doing their job. So far, everything looks under control. So I'm feeling confident about the weekend. Now we are loading the bikes to go to Bastia this evening. We are staying there this evening and to be taking tomorrow the ferry to Livorno, Italy, because we have sound control on Saturday, technical control of the bikes, check the track a little bit, and then on Sunday it's race day in Italy. We need to go. Det kommer att bli första tävlingen för mig på nya hojen och med nya teamet, så det ska bli spännande, men samtidigt är det lite nervöst. Ja, min tanke är att jag ska växa under säsongen, så det är väl mest att jag ska få ett race innan VM börjar. Så jag har inga förväntningar så här, utan det är bara att jag ska göra mitt bästa och jag skapar en bra kommunikation med min mekaniker och så här. So we are on our way to the second round of the Italian Championship, pre-season race. I don't think we will make good results because my co-driver here, I think he is dead. Something happened with him, I don't know exactly, but there is seriously something wrong. I need to pee so badly that I'm gonna pee on the track, and I'm thinking that I need to cancel the race tomorrow because there is too much water on the track. Jag kikade lite grann innan. Det var ganska fruset, men som sagt vädret är bra, så jag tror att i eftermiddag kan det bli bra. Första träningen blir lite skitigt antagligen nu när det töar, men det ska nog bli bra. Ja, vi tränar i 10 minuter och sen har vi ett tidskval då. Man kvalar för plats på grind till första heatet. Och sen är det en superfinal efter det, där man kombinerar MX1 och MX2 tillsammans. Så det blir nog bra. Dagen började med en fri träning och tidskval. Det var superlärt, det har regnat jättemycket dagarna innan och sen frös det på ordentligt i natt. Men ja, hur som helst, det var ju samma för alla, men jag hade jätteproblem, jag fick inget flyt alls. Första heatet fick jag stå långt in på vänstersidan, men jag körde tajt i första svängen och kom ut hyfsat. Sen försökte jag hänga på och gå ner i Tommy Sur i början där, och det gick jäkligt bra en 3-4 varv, och sen körde jag på med en jäkla underarmskramp och kunde knappt hålla i styret, men jag försökte ta mig mål och få ett hit i kroppen hur som helst.
I start in the top five, but yeah, I take a stone in my Google and the two Googles broke. I crash, and after it's difficult, I stop for change the Google. Very difficult race, but I'm happy, and now I wait for the second race. It's time to do the super final now. So, yeah, we're going. Inför superfinalen gjorde vi några ändringar på fjärdingen och vi gick helt klart i rätt riktning. Eftersom vi körde så dåligt i första heatet fick jag stå långt ut på högersidan, men två förare trillade direkt på insidan och jag kunde liksom smita runt på utsidan. Sen kom jag bakom Charlie här och sen försökte jag bara hänga på honom. Difficult race. Yeah, a lot of mud and difficult to pass. Hur som helst, jag är nöjd med att vi har liksom hittat grejer på hojen som vi behöver förbättra, och det är grejer som jag behöver förbättra. Vi gick i rätt riktning, så vi ska väl testa lite nu i veckan som kommer, och sen blir det tävling nästa helg igen. Förutsättningarna är riktig vårsession. Det har varit sjukt varmt och sjukt slaskig snö, så det har varit lite tufft att bygga det, men det svåra är att få det att hålla eftersom skotrar spinner med mattan liksom, så det är väl det som är det svåra, att de gräver ner rätt mycket. Även om vi använder salt och sådär, så saltet tar ju liksom på ytan, och ofta så förr eller senare så med skoter så går man igenom den ytan liksom, eller den skorpan, och då kan det fortfarande vara slask under, så det är väl det som är lite där trixigt, att speciellt när det börjar bli såna här hopp, att det blir sådana flygturer liksom. Så att det är väl säkerhetsbiten där som man är lite orolig för. Så att vi får se när åkarna kommer. Det är alltid de som har slutgiltiga. Fan, alltså tänk om det kunde vara typ Skara i inranden. Va? Då har man ett jävligt fart. Ja. Alltså det här slushet, det gillar. Då får vi upp farten ändå. Och sen fanns det slaskigt. Tror det. Det slirar ju aldrig ändå upp hit. Nej. Rasmus kommer vara så slut, han kommer inte hoppa ut. Men jag tror fan aldrig jag ska ta mig över det här. Jag också det. Jag tror inte det. Du vet, jag tror jag kommer landa där. Mitt i väggen där. Jag vill inte hoppa bort. Nej, ni får väl dra lott sen, vem som börjar. Det är cross. Crossåkarna. Ja, färre. Vi har ju bara en i gänget, så det är ganska lätt. Det är regel, det är skoterkrossåkare. Han kör alltid först. När fan har vi börjat med dig då? Det är nu. Länge sedan. Nej, det är nu. Ja, vi börjar med den nu. Enhälligt. Jag tror det blir jävligt bra nu faktiskt. Nej, nu börjar det regna. Det start stort ut. Ja, jävla säkert. Så att... Är du med? Ja. Nej, jag blir inte nervös. Inte än i alla fall. Kanske just innan. Lite grann. Ja, jag tror det här kommer gå riktigt bra. Kommer flyga högt. Är du nervös? Ja, jag är nervös. Jag har ont i magen. Farligt nära kicken där. Ja, det ser helt sjukt ut när ni kommer upp, alltså det är så... Åh, fy fan. Du vill ju inte landa där, för alltså, landar du där i den där farten, då är det hej då! Jo, vi fan trickar den här, det är så här det. Men man måste ju bromsa ner den, han står ju så här.
90. Och vart har du ont? Rygg. Och ben. Nej. Jag ville fan inte sitta kvar på den där. Nej, det var bra. Du landade benet på fotbegen. Ja, det var sista biten som tog mig. Ja, du får bara bromsa ner och då tänkte jag, ja, han går tillbaka. Och sen bara, var det som att han svävade tillbaka igen. Lite mört i ryggen bara. Vad sa du på sjukan? Ja, det var någon blödning, bara inre blödning typ eller fan i muskeln där eller något. Jag vet inte, något sånt. Det är så svårt. De klämde och kände bara så bara. Ja, det var blödning. De sa så här, det var bara en inre blödning. Jag kan fortsätta köra. Ja, man är så svärt. Det är helt underbart här. Fan blåsigt idag. Och dimmigt. Och regn. Ge det 2 timmar så ska jag säga att det är fett. Alltså du ser ju ändå här borta att det kommer ju spricka upp. Ja, ja. När dimman kommer att gå runt berget så där så kommer det bara... Ja, det är lite moln som får fara och flyga tycker jag. Men det börjar ju spricka upp så det är kul. Jag har börjat få panik. Jag börjar känna av att nu måste vi fan få ha. Jag har ju suttit hela jävla dagen och väntat på att få köra. Kolla, du måste ställa dig i blendaren nu. Det bara flyter ut med snön, mina ben. Inför den svenska publiken. De lever sig verkligen in. Jag kommer ihåg förra året var jag 5:a i starten. Jag hade sånt jäkla grymt publikstöd. Så alltså, det ska bli jäkla kul att köra inför alla fans och få igång publiken. Helvete! Ja, fan, de är duktiga på att köra grabbarna. Det var lite stelt, men det blir bättre och bättre hela tiden. Men det märker att man inte har varit med här på ett tag nu. Tempot är högt redan på träningen, men känslan är bra. Så försöker jobba mig in i tempot igen, så ska det nog bli bra. Jag har återhämtat mig
ganska bra efter första heatet. Startade ganska hyfsat. Jag tror jag var 15, sen upp som 11 som bäst. Sen låg jag 12 jäkligt länge. Sen tappade jag de sista 5 varven, körde jag jäkligt dåligt. Så försöker jag vara stark på slutet. Men samtidigt vet jag inte vad jag är besviken på heller, utan jag är helt enkelt inte bättre än så här för tillfället. Jag är inte alltså villig att ta de riskerna som krävs för att hänga med längre upp. Så jag behöver köra fler race här nu. Nu har jag varit iväg 2 månader. Jag har varit tillbaka på i 2 veckor och liksom kört ett SM. Men här är tuffa grabbar hela tiden och det gäller att man är topfit och kan pusha till 100% hela tiden. Det är ju skitskoj att få hänga med och se hur de kör. Hur det är som lite annorlunda ändå än vad vi är van egentligen. Det är många crossåkare som också även kör skoter freestyle på vintern. Så att då finns det likheter där förutom att crossarna är bra mycket lättare och kanske lite mer lätthanterade. Säger de i alla fall inte, för jag tycker inte det. Men skotern är ju bra mycket tyngre och allt blir ju jobbigare att hantera, så är det ju. Träningen är ändå mer på en ännu högre nivå. De behöver så mycket mer kondis än vad vi behöver för att köra freestyle. Så att det är skitroligt att få hänga med och se hur de, ja, allt runt omkring de tränar och förbereder sig för det. Och sen ser jag ju att de kör ju riktigt stort och riktigt fort. Så att, bara det är ju roligt att se också. Jag åker väldigt lugnt, bara bån, låg varv. För ettan blir han så ill, ja, men det är svårt att kontra. Och trean kommer den vara så tung och... Exakt. Och på lindan någon gång så det känns det som att det rullar ner. Må, ska det bara låta. High five. Jävla kul alltså. Underbart. Ja, det ska bli kul. Ja, då har du längden. Det känns bra. Låter jag Jocke göra den, sen tar jag den. Tar den kanske innan han. Man kollar ju mycket på crossåkarna. Jag tyckte de kör ju mycket cleanare med crossarna än vad skoteråkarna gör. Så att man försöker ta efter mycket från det och se hur de kör. Och, ja, för att få det att se bättre ut helt enkelt. Självklart lär man sig mest att köra på ett compound hela tiden. Och sen det som är roligt med det är att man kan använda det sen i naturen på snökickar istället. Alltså vanliga trikter nöt man ju på som vanligt, men just när man kom till flippar och det, då är det ju jävligt bra att kunna ha en sån här för att köra så säkert som möjligt. Får se om jag får nog stora ballar till att dra runt den här. Ja. Du kan inte ha spänt. Fan vad jag måste ha ryckt fel. Ser bra ut. Här har du. Bara klämma till. Bara köta på. Jag tror alla börjar köpa sommar. Det är för att hålla igång hela tiden så man får kontinuerlig träning bara för att kunna utvecklas någonting. Annars står man som still ett halvår. Allt är så mycket grisigare på sommaren. Det är ju jordlerigt och det regnar och att det blir, allt blir dyngigt. Skoten blir dyngig. Kom grus in i hjulen. Allt går tungt. Så vad har de gjort? Ta i bara. Vad i helvete! Vi står och försöker fixa inrunnen här. Och stannas på din ställe här. Det har regnat typ hela veckan så det var ganska lerigt. Åh, nya handskarna! Jag kan säga att skolan och sommar hör inte ihop egentligen. Så är det bara. Det får man leva på.
We're on site now. We're at the Zenit Brasserie. Okay, thanks. Thanks so much. Nu ska vi vänta på fransoserna här. De sa att det var en mardröm att hitta exakt dit vi ska vara, så att vi har nog med att navigera i Frankrike, så det är bäst att han kommer och möter oss. Samma dag vi skulle åka ner så landade jag lite kort på en bakåtvolt och slog halvt ihjäl mig själv. Det enda jag minns är att jag landade kort och sen att jag far av skotern, sen är det svart. Vi tar ner, rampen vi ska hoppa på. Så att den står i sidan av. Sen ska vi väl lasta ur den där bussen. Ta ut skotrarna, sätta ihop dem. Det är väl det vi har att göra nu. Finjustera min lilla badboy här hela dagen. Så han ska gå som en klocka. Min skoter är verkligen inte gjord för att gå i de här förhållandena. Liksom. Det är alldeles för varmt. Och visst, du kan ju hålla på att skruva och greja hela dagarna liksom och försöka få den att gå bra, men jag tycker den går nog bra som den gör nu eftersom jag meckar lite med förgasarna, så att det går nog, det ska nog gå fint. Nu är det bara att se till så att allting smider på som det ska. Det har ungefär tagit oss 3 timmar och ställt ordning allting här på plats från scratch. Så vi är redo nu. Att man fastnar vid en ramp, en 8-meters ramp och en landning. Sen kör det där hela dagarna. Till slut är tröttnade man. Att komma ner till exempel till Western Chaos ställe där, bara, det är ett nytändande. Att åka med nya människor, ny setup och få åka runt och umgås ett gäng. Liksom. Det är där det blir mer tillbaks till grunden i allting. Nu är det ju mer man tränar hemma, lägger upp en bild och grejer. Menar, det är bara alltid ett gäng. Varenda helg så körde vi liksom. Bara umgicks. Kul att du kommer tillbaka till det. Ja, fan vad fett. Ja, det var kul. Grymt. Det var att man får bromsa en sån fan efter. Ja, jag förstår det. Man får ju bromsa till och med vi, annars hoppar man upp ända innan rampen där.
Så det kan inte bli olika liksom. Här är step up på en vanlig ramp och man, det är jätteknäppt. Sen så vet inte ens vad jag ska kalla det. Det är en step up det med, men man landar knäppt. Och sen så är det någon amerikansk ramp som man flyger högt på och sen en vanlig ramp. Sen är man, då har man vant sig av alla de här, så då kommer man till vanliga rampen, då vet man inte hur fan var det här då. Det blir en ovanlig ramp på slutet fast den är vanlig liksom. Jag funderar på om jag ska flippa alla tre. Hur borde det gå? Nej, jag vill få det gjort annars. Så ge mig bara 5 minuter. That's what I hear when I'm making my way. Show me what it's like. I wanna be where I wanna go. They say, let's do it your way. I am the president, I can do whatever I want. I am the president, I can hate whatever I want. I'm not the king or queen, I'm so predictable. I am the president, I surprise, I surprise, I surprise. Arlanda flygplats, vi sitter vid gaten, ska precis kliva på planet till Island. Vi ska fara och shredda jävel med skotrar, köra på sidan, köra whippar, bara dunka på järnet. Och så har det lovat svinbra väder. Kommer bli hur jävla grymt som helst. Så jävligt taggat. Jag tänker bara synd om alla som inte får börja med. Åka bil, 4 timmar, upp till ett bra spot som Gumma har sett ut åt oss där det är bra väder. Ska vi vara där och shredda i 3 dagar. Kommer bli hur grymt som helst. Helt sjukt bra, säger man. Snön börjar bli redan. Det är riktigt skönt faktiskt. Slaskigt och fint. Jag sover svinbra på madrassen på golvet. Det var mysigt också att dela rum med andra. Det är svinbra idag. Man får säga trygghetskänsla då. Man vet att man inte är ensam i huset som du spökar i. Men kolla vad fint det är. Ja, det kommer bli hur grymt som helst. The Swedish guys, they have some special stuff that they think is better. Ytterdämpare. Nu ska jag prova och se hur vad för varv på motorn. Så har en effekt på maskinen. Nej, men det är ganska mycket som ska bytas ändå. Sen är jag alltid sist också. I'm not sure about it. We will see. Yeah. Ja, den här sidan är ju tänkt att köra på. Det blir häftigt. Det är högt upp och det är brant. Men vi måste köra bort över vända. Kör tillbaka. Sen bantar du taggat till. Kom igen.
Vi litar ju på dig nu. Vi har åkt till Island bara för att du ska köra det här. Ingen press. Vi gör det här lidandet kort. Hoppas det går bra sen. Ja, jag hoppas också att det går. Det är på vägen tillbaka som blir lite problematiskt om snön släpper lite grann och det lutar åt fel håll. Kan du inte bita fast skoten utan det är som, du får ju i fallinjen. Det är det att det är brant. Ja. Man ramlar nere i fisktorkställningarna nere i byn om man tappar skoten. Improvisera lite hillclimb här. Assault 800, backe, Jerry. Nu ska vi bli ett med naturen och fjällen. Slakta med 155an. Så jävla grymt var det. Från ingenstans kom man också. Där stod vi och käkade kexchoklad och dricka. Så, bara... så jävla fett. Alltså jag såg inte ens så långt det var. Så långt var det. Det gick utanför synvinkeln. 62 steps. 62 steps. I'm not in good shape for walking so. I can sell you. Bästa dagen på Island, det första. Best day ever, ja, skulle jag vilja säga. Det var bra. Det var jättebra. Jättebra. Det var snö. Jag gillade det där när man kom upp och så körde man på sidan och så var det så jävla bra. Sen är jävligt kul att kliva över kanter och inte veta vad det är på andra sidan. Ja, ibland är det bara ett stenröd stup. Ibland är fint. Nej, det var fan vad sjukt det var idag. Magstaden är svacken i regnet på den. Är det inte pizza nu? Ja, det är man pizza. Hoppas på pizza, jag har inte ätit det sen, ja, typ i natt. Nu har vi åkt ner längs med fjorden, längst in i fjorden är byn. Och där har de den här restaurangen. Så vi beställer mat på engelska och på isländska. Jag fattar ingenting. Det är skitländska. Jag har pizza igen. Inte särskilt god. Men vädret blev ju dåligt så. Så nu ska vi ut i varmare breddgrader. Det är soligare kanske. We're going to Reykjavik. Back to Reykjavik. And probably tomorrow morning we will drive up to the highlands.
Jummis maskin växer lite grann. Han gjorde någon stort hopp häromdagen. Det är så skön när den växer lite grann. Min är... Jag kör lugnt. Nej, så de är i verkstaden nu och håller på. Skruva lite grann så där. I första uppdateringen sen är lördags. Det är tisdag och klockan är 11:05. Så det vill jag alltså säga 4 dygn utan internet. 3 kanske. Alltså jag har inte varit på nätet på så länge så jag har glömt bort hur man räknar dagar. Antal uppdateringar och allt, det är som en dimma där allting. Och här är det någon dag som har gjort pizza. Jag tycker det är viktigt att vi ska se det. Så det ser gott ut. Det är väl det enda man kan klaga på Islandsresan. Det var lite för lite pizza. Jag brukar ta en Hawaii utan ananas med champinjoner. Den tycker jag är god. Vi ska kolla på Geyser. Fan vad kul. Alltså, kommer det spruta vatten? Längta hela dagen. Så blir det så här, psh, psh, psh. Jag ser att det ryker lite här och där i skogen. Jag tror att det har brunnit. Nej, det har ju varit varmt i några dagar. Och nu har det gått över till minusgrader och det blåser ganska hårt. Så det blir blivit stenhårt. Och därför väljer vi att köra lite sightseeing istället. Vi vet att förut inte är bra. Nej, det är väl ingen hit att köra när det är stenhårt. Det blir både farligt och tråkigt. En Geyser som hade ett utbrott. Svincoolt var det faktiskt. Första var ju som en liten besvikelse, men det här var ju riktigt. Ja. Riktigt kallt faktiskt. Eat.
lite grann fuktig bara där på lite grann på skolan.